Ja, politiken påverkas och politikerna påverkas av medieutvecklingen. Vanliga människor kan göra sina röster hörda på ett helt nytt sätt över hela världen. Men hur påverkar det större skeenden som vi har kring oss? Nu så ska vi koppla över oss till Fredrik Wass som är i Kalifornien i USA på Stanford University. Han ser oss. Ser ni det i den här lilla rutan till vänster? Där är hela publiken. Hej Fredrik! Du är... Jajamän, så bra. Perfekt. Du är journalist, har nyligen avslutat en längre utlandstjänstgöring i Afghanistan där du har jobbat med kommunikation inom militära operationer. Berätta kort för oss som inte är 100-procentigt med. Vad är det du har gjort? Alltså det finns ju någonting som heter psykologiska operationer inom Försvarsmakten och det låter lite krångligare än vad det kanske är. Det handlar väl om att vara egentligen en marknadschef eller en PR-konsult och jobba med varumärket i ett insatsområde. Och i mitt fall så handlar det ju om Afghanistan och hur vi kommunicerar gentemot afghanska befolkningen då. Så det är det som har varit mitt huvudansvar där nere. Mm. I morse så hörde vi Kinga Sandén prata om utrikesjournalistiken och hur den har förändrats med hjälp av realtidsmedierna. Och där du har varit då i konfliktområden, där för man ju också delvis konflikterna via medierna. Men skillnaden idag är att många fler människor har tillgång till medier. Och genom att blogga eller twittra så kan vi ju alla ha en egen mediekanal egentligen och berätta vår version av verkligheten. Hur påverkar det liksom de strider och de konflikter som är i full gång? Det påverkar dem ganska mycket skulle jag säga. Det är väl ingen nyhet att till exempel talibanerna använder YouTube och andra videokanaler för att sprida sina budskap och sprida sin propaganda. Och det är ju liksom åt båda håll kan man väl säga. Samtidigt så ger det ju en chans för lokalbefolkningen att uttrycka sig och kommunicera från ett krisområde också. Så att det är väl liksom, det finns ju både bra och dåliga sidor av det där. Mm. Du, nu när soldaterna själva kan spegla sin verklighet och vardag, kan vi se en mer liksom ärlig eller rättvis bild av vad som pågår tack vare det? Jag tror att vi kan se en bredare bild och en djupare bild samtidigt. Jag tror inte att en enskild soldat eller en enskild motståndare, om vi nu säger så, ger en mer... vad ska vi säga, opartisk bild. Däremot så är det ju summan av alla kanaler som kan ge bättre bild. Det finns ju restriktioner för kanske hur mycket man kan säga som soldat. Och det har ju funnits exempel på när till exempel en amerikansk soldat har bloggat eller skrivit på Facebook från ett hangarfartyg vart man är någonstans i världen, och då har man kunnat plotta ut rutten hur det fartyget har rört sig och sådana saker. Så att det är ju, ja... Ja, det där skulle jag komma in lite på. Finns det för begränsningar eller vad är tillåtet när man är på tjänstgöring utomlands och jobbar med skarpa lägen? Det finns väl olika begränsningar i olika länder. Jag kan känna att de här begränsningarna inte är riktigt testade än så länge. Alltså dels så är ju sociala medier relativt nytt, i alla fall om man tänker på hur länge mänskligheten har krigat. Men det är ju ingen som liksom riktigt har testat gränsen för hur mycket får man säga. Vi hade ju någon restriktion som gick ut på att man kanske inte skulle berätta vad man skulle göra imorgon, men man kunde gärna berätta vad man gjorde igår. Alltså det handlar ju om operationssäkerhet och att man inte avslöjar var man är på väg någonstans och sådana saker. Men det är ju en ganska enkel grej att följa, och det tror jag många respekterar. Men sen finns det ju lite mer det här många bäckar små, att om man helt plötsligt... Jag menar, personallister från utlandsstyrkan är ganska lätt att få tag i. Så att då kan man kartlägga då vilka personer är det som är där nere just nu. Vad har de för bloggar och Facebook-konton? Och på så sätt skapa en aggregator eller en feed av alla små uppdateringar. Och skapa en ganska bra bild av vad som händer. Så det finns ju en risk i det då. Men som sagt, det finns ingen riktigt... Jag upplever inte att det finns en tydlig signal från Försvarsmakten när det gäller... Hur mycket får man berätta och vad är okej? Och finns det någon hotbild hemma i Sverige till exempel mot anhöriga och sådana saker? Det är lite olika bud där. Nu när du har varit nere i Afghanistan så berättar du att du har jobbat en del med kommunikation gentemot den afghanska befolkningen. Men du har också bloggat och twittrat en del hem till Sverige. Hur har du tänkt och resonerat där då? Vad sa du? Hur har du tänkt och resonerat där? Vad har du...
beskrivit och berättat om och lyft fram? Jag har väl inte känt mig hindrad att berätta någonting egentligen. Det enda som har hindrat mig är väl i så fall min personliga tillvaro där nere. Det vill säga om jag säger saker som jag hänger inte ut mina kollegor eller liksom skriver jätteavslöjande saker. För jag är ju där på uppdrag av Försvarsmakten och det är de som är min uppdragsgivare. Jag är inte där för att vara någon slags embeddad journalist. Men så att där finns ju någon slags mental begränsning för mig själv. Att man vill inte göra livet svårare för sig än nödvändigt när man är där nere. Men däremot så har jag ju försökt berätta om saker som jag kanske upplever att man inte skriver om i mainstream media hemma i Sverige eller berätta om vardagen där nere så att säga. Så det är väl de bitarna, att man får fram liksom, vad är det vi gör där nere egentligen och varför gör vi det och försöka liksom rätta ut några frågetecken kring det. Du har ju befunnit dig i situationer som har varit, som jag har förstått det, ganska obehagliga när ni har varit nere i Afghanistan. Jag vet inte om jag skulle säga att jag har gjort det, men det är klart att det finns en allmän stressnivå som är högre där nere än vad den är hemma i Sverige. Så, och självklart så har det varit jobbigt när kollegor och annat har drabbats av dödsfall som vi hade och eldöverfall och liknande saker. Så att den generella miljön är ju en riskmiljö. Men att ha jobbat i den miljön och upplevt det, hur tror du att det påverkar dig som journalist och ditt framtida arbete också med medierna i realtid? Just realtidsmedierna tror jag man kanske uppskattar mer den delen hemma, vad de går att användas till, och man får ju också en mer komplex bild av vad ett konfliktområde, vad det innebär och hur det kan finnas fler stories bakom löpsedlarna så att säga, och genom att jämföra då mina upplevelser med till exempel om det händer något i någon annan del av världen. Så det tror jag, för mig känner jag bara att det har gynnat mina möjligheter att analysera och ta till mig den typen av kanaler i framtiden. Mm. Om du pratar med människor framöver, hur tänker du i såna här diskussioner? Vad ska man lämna ut? Vad är offentligt? Vad är privat? Har du någon grundregel så där som du känner att det här har fallit på plats nu under den här tiden i Afghanistan eller efter det? Att du har fått någon ny guidelinje genom i ditt tänk? Alltså jag känner att jag har en ganska tydlig fingertoppskänsla, eller som man har skapat sig då under den här tiden, där man känner sig att ja, men ungefär så här mycket kan jag berätta. Men problemet är väl att den fingertoppskänslan är ju personlig och den skapas ju för varje soldat som är där nere. Och varje person gör den bedömningen själv. Och det är ju precis som i övriga sammanhang så är det svårt att styra realtidsmedier och sociala medier på ett generellt plan. Det blir väldigt mycket upp till individen. Och då lägger man ett ganska stort ansvar på en enskild person, tycker jag, att liksom göra den bedömningen. Sen så tycker jag att det funkar hyfsat bra än så länge. Men vi får väl se, det kanske dyker upp några skandaler. Det fanns ju i Danmark, så var det ju några som hade kommunicerat på Facebook, några soldater, om deras operation och vad de skulle göra. Och använt Facebook som kanal och färdplanera där. Och det kanske inte är det bästa. Tror du att det kommer komma? Du sa det finns ännu inte några riktiga eller tydliga riktlinjer för vad som är okej och inte. Kommer det att komma liksom en manual som man får med sig? Nu ska du åka på utlandsuppdrag. Det här får du skriva om i Twitter. Det här får du Facebooka. Ja, alltså det tas ju upp under utbildningen i Sverige. Och det är ju, det beror på lite vem man frågar. Du kan prata med någon som säger så här, nej men ni ska inte blogga, ni ska inte skriva någonting. Och sen så säger någon annan att det är klart att man vill berätta hemåt vad man gör. Och då kan man göra en bedömning då för varje tillfälle. Så att jag tror att det är svårt att skriva den där perfekta manualen. Utan det handlar väl om ett allmänt säkerhetstänkande som man redan har. Och många i Försvarsmakten är ju redan bekanta med det tänkandet. Så det handlar ju bara om att använda det online också. Tack så mycket för att du delade med dig. Du är på Stanford University nu. Vad gör du där? Bara för att jag deltar i en konferens i innovationsjournalistik som anordnas för sjunde året i rad. Och jag var här förra året också, så att jag tänkte att jag skulle återvända och se om det har skett någon skillnad. Jag vet inte. Det är lite bittert i mediebranschen här också. Men det känns ändå bra. Har du givit någon input till andra journalister som är där nu då? Från dina nya erfarenheter? Jag vet inte. Det är många som frågar, men det är svårt att ge en sån här elevator pitch vad man har varit med om. Men
det är annat än att det är väldigt stora kontraster och det är väldigt stor skillnad på att sitta i Silicon Valley eller i Stockholm eller i Malmö och prata om de här medierna när man jämför då med hur det ser ut i Afghanistan till exempel, även om internettillgången finns där också. Tack så hemskt mycket för att vi fick möjligheten att prata med dig, Fredrik Wass, direkt med oss ifrån USA alltså. Tack så mycket. Ha det bra.